här är det första av flera klipp om bokashi-kompost och jag ska visa hur jag komposterar och använder materialet i min odling. Och all vår hushållskompost komposteras med hjälp av en metod som heter bokashi. Och det är lite omständligt att förklara exakt hur en sån här process går till, men väldigt kortfattat så är det så att man tillför till hushållskomposten då ett gäng mikroorganismer som börjar förbereda kompostmaterialet för nedbrytning. Så att när det har förberetts i en mjölksyningsprocess i en hink inomhus och man sedan bär ut det, gräver ner det i landet eller varvar det med material som innehåller andra mikroorganismer som då finns i köksträdgården till exempel, så sker nedbrytningen av kompostmaterialet väldigt, väldigt snabbt. Och hur fort det där går eller kan gå, det har jag gjort ett annat klipp om som finns att se här på kanalen. Idag ska jag visa hur jag rent praktiskt löser komposteringen i köket. Men jag gör det här utomhus eftersom det är lättare att filma här. Så inomhus då på diskbänken har vi en helt vanlig 5 liters komposthink. Och där langar vi ner då allt som köket producerar. Och just här är det gamla bananskal, lite rester från grönsaker, hemodlade meloner, små teblad, tomma toalettpappersrullar, snorpapper. Om jag har tid och ork så komposterar jag också kisspapper. En gång per dag, eller möjligen varannan dag, beroende på hur mycket vi har käkat, så tömmer jag innehållet ner i en 10 liters hink som står under diskbänken. Först bottnar jag hinken med tidningspapper. Och kompostmaterialet varvas med strö. Det är ett särskilt strö som köps på nätet. Det är väldigt drygt så det behövs inte mycket. Och det här ströet går att göra själv. Det finns massor av info om det på nätet också. Och nu planterar jag alltså in de här mikroorganismerna i kompostmaterialet genom att varva kompost och strö. Emellanåt lägger jag ner mer tidningspapper om jag har blött material. Och då är jag noga med att jag river tidningen i mindre bitar istället för att lägga ner hela stora sjok. Sen använder jag en gammal glasflaska bara och liksom trycker ner materialet i hinken. Då packas det bättre, får plats med mer i hinken och så blir det mindre luft. Och det är också bra för den här processen. Jag inser att det här inte ser så himla trevligt ut. Glutta ner i någons kompost, men jag menar så här ser det ju faktiskt ut. Sen varvar jag mellan lagren också då som sagt i botten men också i toppen med någon form av pappersmaterial. Tidning eller i det här fallet en gammal äggkartong eller ja, pappersmaterial på något sätt som suger upp en del av kondensen som bildas i den här hinken. Annars så blir det jätteblött och det är inte så bra då. Så, då är hinken full och det här jobbet gör jag vid diskbänken ungefär en gång per dag eller när den där komposthinken är full. Jag har 5 hinkar ungefär som är på gång samtidigt för vi är en stor familj och producerar drygt 5 liter kompost varje dag. Så det blir ju lite arbete men jag kan göra det inomhus och det är väldigt, väldigt enkelt. Och nu har jag skrivit... Nej, det har jag inte alls det. Jag ska skriva ett datum här på locket. Och det är 15 dagar framåt i tiden. Så länge ska den här komposthinken nu stå inomhus i ett inomhusvarmt rum. Och det ska stå där minst 14 dagar. Gör ingenting om det står längre. Och efter de dagarna så är komposten redo att användas till exempel i trädgården. Och det ska jag visa i nästa klipp hur jag gör det. Ett tips här är att just skriva datumet på locket. Då är det väldigt enkelt att komma ihåg vilken av alla hinkar som ska användas. Det är bara att ta en hink där vars datum jag har passerat.